skogens slut. Liten tomte som tittar ut. Vem slutar han så fort? Du kan göra med en hand. Mm. Jag håller kameran i andra handen. Ska vi börja om då? I ett hus. Skogen slut. Liten tomte som tittar ut. Haren skuttar fram så fort. Knackat spåret fort. Hjälpa, hjälp du mig. Annars skjuter jägaren mig. Kommer jag kom i stugan, men räcker bara handen din. Ja! Gud vad du är duktig, Leonel.